Tredje hit på Anders Torp. Marius Solberg Hansen i solskenet nere i starten. Tar hand om kommandot in i första svängen, men sen blir det trångt där ute. Han får Brink på utsidan. Frågan är om de har kontakt eller nej, det släpper för Marius. Ja. Marius, så att han är inne och touchar Brink lite grann, och Brink reder ut det där snyggt. Oliver skulle behövt varit upp lite tidigare där för att kunna kanske bromsa sig om in i kurva två. Marius trillar ner då till fjärde platsen, har sen en härlig fight med mästaren himself, Robert Dahlgren, om den där fjärde femte platsen. Andreas Bäckman segrar de första två heaten, fastnade lite grann där bakom på sjunde åttonde platsen. Fick liksom inte igång tempot ordentligt. Så ser vi ett omkörningsförsök här utav Robban Dahlgren, insidan in i kurva två på Marius Solberg Hansen. Marius som håller i på ytten och säger nej, skit i att du är fjolårets mästare, men kör inte om så där lätt. Men Robban kommer tillbaka, gör ett försök in i kurva 5, och Marius, jag vet inte, du är nog lite långt upp där uppe i bankningen och tappar av bilen och ut i spinaten. Han lär sig. Sen kom regnet ordentligt. Det började flöda ordentligt där ute, och den som var hungrigast då var faktiskt Oliver som hade bra kontakt. Försökte, för det understyrde kraftigt för Brink. Kalle Bergman som också var av under loppets gång, ute och la lite lekakulor på banan. Så har vi Robban Dahlgren upp och om Andersson. Ja, lite bättre takter där skulle nu behöva se om det ska vara fighten om mästerskapet. Johan Lund placerade sin Audi ute i sandfålan och vi fick en nervös väntan på hur många varv och skulle vi få varv att åka. Och ett varv fick vi på slicks. Det gjorde vi. Det var Tobbe Brink som hade ledningen ut på det varvet, eftersom att han var i ledning. Oliver som vi såg fram emot skulle kunna utmana om segern, men det är Tobbe Brink som tar hand om det hela. Är bra uppvaktad här inne i kurva 4, men nej, han var the man. Hedberg och Aronsson, båda två på regndäckt, och varvet efter hade visat bra speed, men ett varv, det räcker tyvärr inte att kunna åka in det där avståndet. Men Tobias Brink plockar hem seger för Oliver Sörström och Robert Dahlgren på tredje platsen.